Hon filmar när hon äter glass. Vad är det för glass? Och är det så här godisglass? Hej! Ja! Vi var bra! Ja! Vi skriker vi älskar dig på 3. Nej. Jo. Vi går inte och sitta då. Hallå? Får vi skrika? Nu ser jag inte mitt ansikte. Jag kommer lägga upp det här. Okej.